Hej dit, därför jag visste att det kon hvussu det kon göra här heimagjørta lipskropp. Det bestämde bara av 3 ingredienser. Och det är faktiskt en ätande, men jag får visa att det göra det. Det som jag brukar för det är koksolja, Jóhannu, en krocka, socker, citron och här är en sån liten krocka jag körde. Så det som vi får börja vid är simpelthen lika att smälta alltså en halva spiseskej max. Jag smälter det så att det är mer flåtande till att det är snabbt arbete. Bara lika lätt att det är mjöl hitta. Mjöl så får jag köra cirka 4 spiseskejer av. Nej, 3 spiseskejer också. Socker. Så tar jag en halv citron, lika precis inte saft och det här är inte nejot, det är bara mer för att få en sån lukt, en läcker lukt och smak till skroppen. Det är också möjligt att köra kanel och för exempel kanel har en irriterande effekt till varrarnar, det säger att det kan göra varrarna större så att det sätter en blodcirkulation igång. Så lika blanda dessa saften på. Nu är oljan något smälta. Och det här är simpelthen bara för att få syndre av fuktgörande till lipskroppen. Och jag pickar lite syndre till konsistensen ska inte vara flåtande. Det är det området det heter en sån vattensamtkonsistenser. Det är allt naturliga produkter det ser här inte kemiska tillsättningar och du vet så 100% vad du ger och faktiskt så smakar det alltid bara så lägger det bara fotboll teska och socker. Och eisen så men heter helt så är det alltid samma bräsris. En av veckan så det är inte nöjt att göra så mycket. Så kör jag bara simpelthen. Oj. Så lite krockorna tar jag för att konsistensen. Och eisen är inte för bojen hvis du ska köra bara stifta eller bara orange så köra bara stifta. Så är det väldigt läckert. Så jag får lägga visa att det kan pussa sig ut. Fitta.